Eurocop.nu. Stig. Hej Stig, det är Mohammad Nourjavish. Du har sökt mig då. Ja! Där var du, ja. Varför håller du på att trakassera mig och min familj och försöker söka efter mig? Jag har ju trakasserat till dig och din familj. Jag förstår inte vad du menar. Du är någon delgivningsman och sånt. Jag har inget med kronofogden att göra. Nej, men jag har en delgivning till dig. Ifrån kronofogden. Men jag har inget med det att göra. Jag vet inte varför du har varit hemma och trakasserat min familj och varit utanför och hållit på. Vadå trakasserat? Pratar vi dykarvägen nu? Jajamensan. Ja. Det är väl ingen fan... Vadå? Du har ju inte varit här. Det verkar som du inte har varit här på flera månader. Nej, men jag har kontakter som berättar för mig att du har varit och strykt omkring som en katt i het gröta. Nej, sluta nu. Det här är ju löjligt. Du håller på och söker mig. Varför håller du på och söker mig för då? Vill du att jag ska komma över till dig istället? Ett ögonblick, lilla gubben. Ja, det får du gärna göra. Jävla Svenne Rasse. Förlåt? Svenne Rasse. Är du allvarlig? Skaffa ett annat jobb. Sluta gå och på människor. Jag har inte gjort något. Jag har ingenting med kronofogd att göra. Du ska inte ge ett papper till mig. Ett ögonblick, lilla man. Ett ögonblick. Sluta säga lilla mannen till mig, man. Du var en riktigt tuff kille, du. Blir du ännu mer tufft när du träffar mig öga mot öga sen? Ja, kom hit du, så ska vi prata vid. Du är rädd nu, Svenne. Du ska åka... Va? Du, lyssna på mig så ska jag tala om för dig. Du ska inte tala om för mig vad jag ska göra. Och så ringer du till mig genom skyddat nummer. Och varför kommer du att stryka dem kring hemma hos mig anonym? Varför har inte du en t-shirt med ditt personnummer på när du kommer hem till mig då? Jo, det kan väl ha. Det är väl inget problem. Ja, du är feg nu. Det är du som är feg. Du ska inte berätta vad jag ska göra. Jag har ju visat mig. Jag är här i luren nu. Kom och ge mig delgivning. Försök att komma och ge mig delgivning. Jag kan ju inte göra det eftersom du... Kom och ge mig delgivning nu. Alltså det är inte bara en person det här. Kom och ge mig delgivning nu. Om du vågar. Mm. Ja. Vad är det någonstans? Frustar som du sitter och får en hjärtinfarkt nu kanske, va gubben? Var är du någonstans? Du kan ju komma över till adressen som står registrerad på mig, så kan jag gå och åka dit också. Är det därför du ringer genom att använda ditt nummer? För att jag vill inte att du ska få reda på var jag är någonstans. Nej, precis. Men du vet ju vem jag är. Jag vet inte vem du är. Det som är intressant för mig är att veta. Det är att delge dig det här delgivningen. Det är det som är intressant. Du är medveten om att du bryter mot lagen när du talar sekretessärenden via telefonen utan identifikation. Vad pratar du om? Du verkar inte kunna lagen nu heller, Svenne. Vad pratar du om? Jag pratar om att du bryter mot lagen själv nu. På vilket sätt då? Du har ju precis sagt att du inte identifierar mig. Men du har då pratat sekretessbelagda ärenden med mig, din dumma Svenne. Hörru du, din skalle, jag ska tala om för dig. Jag är ingen Svenne. Sorry, Svenne. Det ska du ha fullkomligt klart för dig. Ja, Svenne, det var det som jag tog då. Jag är delgivningsman, men jag försöker delge dig en delgivning. Du är väl skyldig pengar Nej. På ett ställe. Nej. Det är du visst det. Nej, det är det. Det är det jag försöker delge dig. Du ska inte ringa hit och hota mig. Kom hit i sådana fall. Jag hotar med att anmäla dig bara för att du pratar identifikationsstöd. Du har ingen aning om vad det handlar om. Jag har en aning om att du bryter mot lagen då. Du vet ju inte vad det handlar om. Det är klart jag vet. Jaha, bra.
Vad gäller det då? Det är någon som har påstått att jag har skyldig de pengar. Jag är inte skyldig de pengar. Ja. Nej, nej. Okay. Då ringer en Sven till mig. Du ringer. Nej, det ringer ingen Sven. Det ringer ingen Sven. Det är du som ringer till mig. En upprörd Sven. Utan att visa numret. Ja, men du har varit hemma hos mig. Du har ju varit ute och letat efter mig, eller hur? Det är klart som... Du ska ta... Ja, det handlar om. Jag är här igen nu. Stig. Du, vad håller du på med, Stig-Åke? Jag ber om ursäkt, jag gjorde illa dig när jag tappade dig. Nu ska du ha klart för en sak. Tror du att jag är i telefonen? Tror du jag ligger i telefonen? Lyssna nu på magiskt tänkande som en femåring. Jag söker dig som företrädare för Clean Bil Rekondi Södertälje Aktiebolag. Clean Bil? Clean Bil Rekondi Södertälje Aktiebolag. Jag har handlat av bilar. Lyssna nu. Där söker jag Mohammed Nour. Det är jag. Som ledamot i det bolaget. Ja, det vet jag. Ja, det vet jag vad det är för någonting. Ja, bra. Nu går det upp något ljus för dig också. Nu gick det upp en Lilja Ahlman för mig. Ja, just det. Och vad vill du säga med det? Menar du att jag är skyldig pengar? Det är därför jag söker dig. Jag är inte skyldig med pengar. Nej, du tror att alla skänker dig lite saker sådär. Vad har jag tagit för någonting? Vad skulle jag ha pastat hjärt? Du är skyldig AI-produkt för pengar. Oj. Ja. Ja, det kan man verkligen säga. Det var deras påstående, ja. Det är en claim. Det är en claim. Men vad är det för bevis? Det är påstående. Vad är det för bevis? Jag har inte tagit någonting. Vad är det för bevis för det? Du går och bryter bevis mot lagen. Vadå? Du bryter mot lagen då. Men... Ring mig när du vet vad du pratar om. Du ska ta det lugnt. Du bryter mot lagen nu. Mm. Förstår du det, Stig? Nej. Du ska prata med mig. Du är 72 år. Du har aldrig någonsin... Va? En fem då? Du gammal svenne. Du är en gammal... Sluta nu. Du måste vara tydlig med mig. Du måste vara tydlig med mig om du ska berätta för mig vad jag är skyldig för pengar. Du? Jag säger det. Du ska vara tydlig med mig. Kan du vara det? Du sa... Om du börjar uppföra det nu, då ska jag vara tydlig för dig. Jag har inte gjort något. No. Kan du berätta för mig hur mycket pengar du har? Jag ska tala om för dig, lagrabben, att du vinner inte så stöddig. Jag har varit... Det är du som är stöddig. Du är stöddig nu. Det är du stöddig. Sven är stöddig. Du är stöddig nu. Men jag ville bara veta, vad jag skyldig för några pengar? Kan du ge mig... Ge mig någon verifikat på pengarna. Vilka pengar är det frågan om? Kan du berätta för mig, Svenne? Ja, det ska jag göra när jag träffar dig. Jag kommer fortsätta att söka dig. Jag åker till dykarlägen i veckan. Du kan vara där då, så får du se vad det är för något. Du är 72 år. Lyssna på mig nu, för helvete. Håll inte på med det där snack. Att du vet hur gammal jag är och du vet min brevlåda, var den ligger. Sluta med det där. Jag köper inte det. Jag har sagt det. Jag sa bara, du är 72 år. Du har aldrig någonsin varit utan och var dum mot någon. Jag är inte rädd för dig. Lilla gubben, du är 35 år gammal. Du är 72 år. Du har aldrig någonsin varit... haft någon klagomål. Jag är 72 år. Ja, och då har du den lappen här. Nu är det slut på det här. Nu får du sluta ringa mig. När ska jag få lappen? När ska du ge mig lappen? När vill du ha den? Jag vill att du kommer över till mig.
Du tror att jag springer på kommando? Du är 72 år. Jag tror du orkar komma över till mig. Jag kan komma över till dig klockan 11 imorgon förmiddag. Ses vi. Och ta med dig alla verifikat. Och, för jag tror inte på det du säger. Jag är inte skyldig pengar. Nej, visst. Du är ju ärligheten själv. Varför tror du på... varför tror du på de papprena? Varför pratar du inte med mig? Lyssna nu på mig. Jag har inte gjort något. Lyssna nu på mig. Jag måste kolla min almanacka. För det har jag faktiskt än. Almanackan. Ja. Men bryter inte du mot upp... Du har känsliga uppgifter om folk i telefonen. Klockan 2 imorgon eftermiddag. Ja. Men du bryter mot lagen. Lyssna nu. Då kan jag träffa dig på dykarvägen. Mm. Du bryter mot lagen utan legitimering och pratar om känsliga uppgifter om mig. Jag pratar inte om känsliga uppgifter om dig. Jag säger bara att jag kommer imorgon klockan 2. Imorgon eftermiddag till Dykarvägen 4. Är du där då? Men självklart är jag där. Jag ska lämna tillbaka det här och tala om för dig att du har hotat mig i telefon. Jag har inte hotat. Nej, jag hotar ingenting. Jag hotar ingen. Jag satt i 72 år. Jag har faktiskt högtalat telefon på så alla här hör vad du har hållit på med. Nej, de är jävla. Kalla mig slämmig. Tala om hur gammal jag är. Ja, men det är väl ingen hot att berätta att du är gammal då? Att du är gammal. Lyssna på mig, lilla grabben. Du är 72 år. Väx upp. Du är 72 år. Du har aldrig någonsin haft något. Ska jag träffa dig imorgon? Ja eller nej? Ja, det är visst. Vi ska träffas. När? Klockan 2 du sa. Var? Utanför min hembo. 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 Och du gör inte nära mig, jag inte kan svensk. Är det dykarvägen vi pratar om? Ja, du är en riktig toalettdykare. Ja. Du är 72 år och vi ska träffas imorgon. Det tycker jag blir bra. Och så behöver inte du bli upprörd någon mer. Alla på. Ja. Kommer du över imorgon? Jajamän, klockan 2. Du är 72. Nej, klockan 2. Ja, jag ber om, jag vill inte hota dig, men du är 72. Men sen då? Du är 72 år. Stig. Hej, det är Mohammed här igen. Vi pratade för ett tag sedan. Jag kunde inte komma på utsatt tid när vi skulle träffas. Så du skulle delge mig. Nej, du ringde inte och varskodde heller. Hur känns det? Det hade varit bra. Det har varit bra för mig. Jag behöver inte betala pengarna nu. Men vad tänkte du nu då? Nu blir det som det blir. Jag behöver inte betala pengarna. Och du behöver inte söka mig någon mer. För att jag inte skyldig några pengar. Ja, men jag bryr mig inte om det. För det är inte mig du är skyldig pengar. Så att jag har bara delgivningen här. Men vad menar du då? Har du betalat AI-produkter eller? Ja visst, jag har betalat det redan. Så sök aldrig med mer igen. Så får vi ha ett trevligt avslut på det här. Ja, men menar du att du har betalt eller? Nej, jag har inte betalt. Jag har inte skyldig några pengar, men ja, men det står att du är skyldig pengar i alla fall. Står ja, men det betyder inte att det är sant. Oj. Vad ska du göra idag för någonting då? Det ska inte du bry dig om. Ska du äta någon lunch eller vill du träffa mig och äta lunch? Du behöver inte... Vad sa du? Du är 72 år. Är du inte det? Du bryr dig inte om att ringa mig då mer. Tack. Ha en fin dag nu. Hej Eurocop. Och vill du ha fler roliga klipp på den här kanalen så skaffa lunarkop.se och donera lite till Eurocop. På Lunarkop så finns alla klipp där det inte fula ord och sånt bortklipp. Tryck tummen upp och spela in klippet och prenumerera på kanalen och piska upp lite intresse kanske.